Tänk vad det är skönt att knulla i alla fall. Jag menar verkligen att det är en av livets absolut högsta sanna njutningar. Att få smaka härlig svajande kuk. Att känna hur den tränger sig in och växer sig allt större inom hos mig. I min varma, blöta, roterande fitta. Känna hur händer smeker mina fasta, stora, hårda bröst. Att förnimma ljuvliga, mjuka fingrar på klitoris, på låren. Och kanske lätt daskande, klösande på stjärt. Få kyssar på halsen, på ryggen, i öronen. Och att bli sugen, få tungan i fittan rullande runt. Åh, vad jag tycker det är härligt. En man som gillar ett riktigt skjut. En man som kan konsten att tillfredsställa. Han blir också själv tillfredsställd. Såna män älskar jag. Tänk om blyghet inte fanns. Tänk om folk kunde knulla lite mer. Bara gå fram till någon man såg någonstans och tänd till på. Och säga rakt upp och ner. Tjena, jag heter Belinda. Du är så vacker och jag är så jävligt kåt på dig. Har du tid att följa med hem och knulla med mig? Så skulle det vara. Alla vill ju det. Tänk så mycket sperma som går förlorad. Allmän runkning borde förbjudas. Att runka skulle enligt lag bestraffas med 10 raska samlag. Sitta här och grunna går ju. Men grunna så det går, går inte. Så nu pyser jag. Kukar bara väntar ju på stan för satan. Så få arslet ur vagnen, min vän.